kan jag säga på den där fronten. Författaren Hillevi Wahl, hon fastnade för trail running. Och hon är nu, det är en av de sporter som växer snabbast just nu. Hennes mål är att springa 50 lopp på ett år. Och vi var med henne när hon var ute och tränade. Jag heter Miranda Kvist och jag brukar kallas för trailrun-drottningen. Trailrunning är ett samlingsnamn för att springa utanför asfalten egentligen. På stigar, i naturen, på fjället. Är ni laddade eller? Ja! Ja, såklart ni är. Vi ska köra backe ikväll. Hur känns det? Ja. Perfekt, då kör vi! Kom igen! Trailrunning handlar ju om att utvecklas som löpare. Men man gör det i naturen istället för att göra det på asfalten. Jag tycker att man ska springa i skogen för att det är bättre för kroppen. Det är inte så hårt som asfalt. Jag är ju snart 50, så att det känns ju. Alla löpare har nästan skador. Men i skogen får man inte skador på samma sätt. Och så får man liksom öva upp hela kroppen med balans. Och så är det roligare och det är mysigare. Det är som en slags mindfulness att springa i skogen på ett annat sätt. Man lär sig kanonbra grejer när man går i en sån här skola faktiskt. För att jag som till exempel har astma, jag har lärt mig springa i backar utan att komma på puls. Så luften tar inte slut, utan jag kan fortsätta över backen. Okej gänget, då börjar vi med att om alla bara ställer sig vid sidan av mig och så nosen riktad upp mot backen. Jag vet vad ni tänker, det ser jobbigt ut. Tyngdpunkten ska vara på framsidan av foten. Den biten. Varsågod, lite lätt jogg för upp. Bra Mia! Det är bra mycket mer teknik i trailrunning eftersom det är mycket mer teknisk löpning. Underlaget är ju väldigt mycket mer varierande. Okej, vi stannar här i backen. Det vi ska göra nu är att vi ska jobba en intervallslinga. Vi kommer att ha en ganska brant backe uppför och sen lite mer obanat utför. Bra! Hela vägen upp! Kämpa, kämpa, kämpa! Kom igen! Ja, men jag är väldigt lat människa. Jag skulle aldrig peppa mig själv och göra någonting. Men här peppar man varandra, så att det är toppen. Bra jobbat Hillevi! Kom igen! Ja, det är kämpigt med backarna, men det går bra. Jag tycker alla borde prova trailrunning. Det tycker jag verkligen man borde göra. Just därför att det är så enkelt att springa. Alla kan springa i naturen. Ja, jag har nu fått sällskap här i studion av Hillevi Wahl, Vardagspuls bloggare. Hon har bloggat för Vardagspuls ett tag, eller hur? Ja. Ja. Så där kan man följa dina olika lopp. Du ska springa 50 lopp på ett år. Ja. Mm. Hur berätta. Ja, men det var jag fyllde ju 50 år. Aha. Ja, och då så har jag så lite kalasångest. Jag tänkte, tänk om ingen kommer på kalaset. Och tänk om ingen gillar maten och allt det där. Så var jag ute och gick Roslagsleden själv. Och tyckte att det var så fantastiskt att min kropp funkar så bra fast jag är 50. Och jag började träna för 4-5 år sedan. Och då så kom jag på att man kan ju springa 50 lopp så där på ett år säkert. För att det finns ju så många. Ja, det finns ju så. Ja. Men du, hur långa är de här loppen? Är det olika distanser? Mm. Det är allt från ett litet kvarterslopp kanske på några kilometer till BAM, Björkliden Arctic Mountain Marathon, fjällmaraton. Eller, hur långt är det? Ja, det är 3, 5 eller 7 mil fågelvägen. Då är orientering och tvärs över. Det låter ju rätt tufft ändå. Men det är att jag tycker att varje lopp har sin charm. Ja. Och det är lite så här folkfest. Jag har liksom ett kalas vid varje lopp. Det är någonstans mellan några hundra kanske till flera tusen tävlande som är där. Så får man goodiebags, jag behöver inte fixa någonting. Men det är liksom en folkfest på varje lopp. Men ser du det som en folkfest när du springer de här loppen? Eller har du prestige i att du ska fixa bra tider och så? Nej, alltså jag är ju inte sån här tävlingsmänniska. Tack och lov kanske. Utan jag kollar nästan inte på klockan längre. För jag gjorde det ett tag och då tycker jag det blev sån stress. Utan nu försöker jag bara njuta och snarare hålla tillbaka och liksom bara vinka till alla tanter och göra high five och så. För att det är så kul. Ja, du ser ju väldigt glad ut, måste jag säga. Ja. Du har börjat på de här loppen, eller hur? Mm. Hur många har du sprungit så här? Jag har sprungit 20. Aha. Men jag tror att jag kommer springa närmare 20 nu i maj. Och då har jag liksom avsatt. Bara under maj månad? Ja. Vi får se hur det går. Ja. Vad är den stora utmaningen i det här, tycker du? Det är att hålla sig frisk. Att hålla just det där att inte överbelasta kroppen. Att faktiskt se det bara lite grann som ett kul träningspass med goodiebag på slutet. Mm. För att inte köra på för fullt. Speciellt när det är så här mycket på en månad. Mm. Är du bra på det?
Ja, att inte pressa dig själv för hårt, att du håller den balansen. Mm. Är du bra på att ha den balansen? Ganska bra, tror jag. Mm. Men man, det är så här lite, när man väl står där och man känner när alla andra blir så taggade, då är det lätt att man dras med i deras tempo. Så att man får försöka påminna sig själv. Men det känner man oftast i kroppen, att oj, nu börjar jag lite stela ben eller någonting. Då får man liksom, eller astman då, jag försöker liksom hålla ner så att jag hela tiden kan kontrollera. Använder du pulsklocka eller vad gör du för att hålla ner, eller går du bara på ren känsla? Andning, och att det börjar göra ont någonstans. Men du har inte haft några skador så här långt? Nej. Jag har klarat det bra. Nej, jag har lite. Jag hade för något år sedan när jag sprang Stockholm maraton, då fick jag faktiskt ont i knäna. Ja. Så därför försöker jag hålla de där långa loppen, alltså ganska få. Mm. Därför att jag är ändå 50. Mm. Upp till en mil helst då. Så att de flesta är väl på runt 5 kilometer, en mil ungefär. Ja, men det känns ju ändå som du har lite koll på vad du behärskar och sådär. Mm. Vi har någon härlig bild på dig när du ligger i leran i tjurhuset. Ja. Vad är tjurhuset för något? Hur långt är det? Det är en mil och så är det lite här roliga hinder med mycket lera. Och jag älskar det. Jag älskar ju lera helt enkelt. Så är det. Det är ju från militärträningen då, när jag började träna militärträning. Då upptäckte jag ju alltså den lyckan i att kunna alltså bara röra sig i skogen. Mm. Hur började det med det? Trail running? Är det det som är den här militär... Nej, alltså militärträning är en sak och sen kan man säga lite utbrytare då som har börjat. Men du började alltså med militärträning? Mm. Och hur gammal var du då? 45. Ja. Och hur kom det sig? Men det var Moa Herngren, författaren, som lurade med mig på Felix det. Felix och hans syster. Ja. Ja. Och då, hon hade ju liksom förvandlats och såg så himla glad och stark och lång. Hon blev lång. Oj. Ja, och då tänkte jag hur det är fysiskt möjligt. Och då vill jag bara må så där bra som hon gjorde. Hon lurade med mig. För hon sålde in det så himla bra. Och det lustiga var att när jag väl kom dit då. Och jag har ju varit en klumpeduns hela mitt liv. Jag har inte tränat någonting. Utan jag har bara sett att liksom, den här biten har funkat ganska bra. Men resten har liksom bara fladdrat. Inte brytt så mycket om. Nej, för vi var ingen atletisk familj. Jag tror jag såg min mamma cykla en gång. Så att jag hade den bilden av mig själv. Men den ute i skogen så bara plötsligt. Bara för att någon trodde på mig. Mm. Att även denna kropp kunde springa. Så kunde jag det. 100 meter kanske. Och sen men har du fortsatt med den här militärträningen? Ja, det gör jag också. Ja, det gör det. Men löpningen har jag inte varit så himla bra på. Så därför tyckte jag att det kunde vara kul nu. Och faktiskt lära sig springa på riktigt. Så nu har jag lärt mig mycket sådana tips. Hur länge har du sysslat med den här trail running då? Ja, just det är väl bara några månader. Mm. Fått lite... Ja. Mm. Vad tycker du att det har betytt för dig liksom, att komma igång med träningen? Och allt. För jag är en sån här känslig människa som gärna stressar upp mig. En liten vinglig själ, alkisbarn och allt vad det där är. Mm. Och jag kände direkt att när jag började träna så stressnivåerna gick ner. Alltså jag fick balans här uppe i skallen. Mm. Så det har varit. Och jag kan känna det när jag inte får träna. När det är en massa virus på vintern och sådär. Då blir jag sådär vinglig igen. Men bara jag går ut och springer lite, då känner jag mig stark. Mm. Jag tror att det är så här att en stark kropp håller ihop en vinglig själ. Helt enkelt. Mm. Så tror jag att det är. Det är ju det här du föreläser om också. Ja, precis. Mm. Och så har du dragit med hela din familj i det här. Berätta, ni hade bland annat 3 månader när ni skulle undvika socker. Ja, alltså det var... jag har ju skrivit en bok som heter Hungerflickan som handlar om mina ätstörningar när jag var liten. Eller ja, inte liten, men när jag var tonåring. Och det visste ju han, min son. Han är 9 år nu och han kom till mig en dag och sa... Mamma, förlor idag. Nej, det är min 12-åring. Det är din 12-åring som förlorar. Ja. Ja, men han kom till mig en dag och så sa han så här, mamma, när du var liten var du en hungerflicka och jag är en hungerpojke. Mm-hmm. Och då trillade lite på lätten ner just där och så tänkte jag att ja, men så var det, för han blir inte mätt på samma sätt. Och jag har alltid tänkt att det där handlar om att jag mådde dåligt, men även harmoniska barn kan ha en extrem hunger. Mm. Och då fick jag lära mig det att vissa av oss föds med en liten defekt här uppe när det gäller just hungern. Mm. Så att vi genom forskarna på Karolinska, och då hjälper till exempel träning. Mm. Men också att man tänker på det här med socker, att det triggar igång hungern, så gärna ta bort så mycket som går, och att man äter bra mat, alltså mycket proteiner och fibrer och sådär. Mm. Så då frågade jag dem om inte de kunde vara med på ett litet experiment. Under 3 månader? Ja, det var liksom det vi tänkte först. Mm. För det tänkte jag att det var hanterbar period. Mm. Det är inte hela livet. Sådär, och det som lockade mest där tror jag var att jag sa att vi skulle hitta på en massa äventyr tillsammans. Mm. Så det gick de med på. Då gjorde inte det där med socker så mycket.
Hur gick de här 3 månaderna tyckte du? Det var nog svårast för mig och min man att undvika saker, ja. Faktiskt. Barnen hade inga jätteproblem med det. Men alltså, vi hade så himla kul. Vi gjorde så att man fick välja olika äventyr själv. Mm. Och det kunde vara allt från minigolf, tyckte yngsta tjejen var roligt, som ett spännande äventyr. Men det var också så här, vi paddlade omkring i kanoter och vi red på hästar. Och vi sprang orientering och massa lopp. Jag tror vi hann med 53 grejer på de där 3. Jag tänker på de här matvanorna. Mm. Hur funkade de här 3 månaderna? Och har ni hållit i det? Har ni förändrat det? Ja, det har förändrats mycket. Mm. Den största skillnaden är faktiskt att vi äter på bestämda tider. Mm. Och att vi håller nere socker ganska mycket. Vi försöker hålla det till lördagar och kalas. Har du fått en bra effekt? Ja, väldigt, alltså vi har blivit mycket lugnare. Ja. Men även det här att man är ute och rör sig i naturen tillsammans gör att man liksom ser helt nya sidor hos varandra. Man pratar, man får höra mycket från barnen och släpper datorerna och iPhones och så. Ja. Ja, det låter ju fantastiskt bra. Det var väldigt roligt. Vi hade himla kul. Så vi har fortsatt ganska mycket med det. Men ibland slinker det ner någon snabbmat och grejer och någon godispåse. Så. Men det övervägande del är alltså. Ja. Mm. Du, tusen tack Hillevi. Du kommer vara kvar här med oss. Du bloggar ju också på Vardagspuls. Ja. Ja, och det tycker vi är jätteroligt. Mm. Nu ska du springa